känner du. Men nu känner jag mig som svensk igen. Baby, baby, igår så var jag afrikan, men idag så blev jag en svensk, och imorgon så blir jag turk. Wow, oh, oh, baby, baby, det handlar bara om känslor och inte alls om gener. Det är bara så 30-tal, du vet. Jag kommer käka Kina mat imorgon, men jag blir kines, för jag känner mig så kinesisk när jag sitter på Kina-restaurangen. Baby, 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 nu är jag en svensk, men imorgon så blir jag en turk, och övermorgon så blir jag kines.